Tjena. Nu är filmen igen. Tja, det är Manges hörna här. Manges kolonilott är vem åt nu. Här ska ni höstas oss. Här har vi två tjejer då, ja. Hej. Vi ska stanna lite. Ja, de är lite privilegierade här så de får stanna och bada i kväll sen. Efter. Men, ja, men ni får ju tänka på så att ni inte får kramp här nu om ni äter för mycket och ni ska bada, tänker jag. Nej, vi äter sen vilar vi så att vi inte får kramp när vi ska bada sen. Ja, men precis. Jag tror det. Hej. Läge. Ja, men så man kan äta på sängen, det funkar. Tja, brorsis. Läge. Tacofest. Det är så här galet. Mycket folk, ja, hej! Så här. Jag ska försöka komma ihåg och tagga alla så här. Ja. Han bara, I didn't see that coming. Han såg inte den. Hey, voila, voila. Nej! Läget då, Jocke? Läget då? Det är bra, det är bra. Det är bra att du är här. Ja, härligt. Känner du dig? Anna, ja, men precis. Jag ska checka den sen. Ja, det tycker jag. Fan, det var något som kom med. Ja, det var du. Så. Man bara, ja, det är du. Vissa bröder får vara den andra. Ja, precis. Det är du. Hur läget? Härligt. Precis, ja. Bra med överallt. Så. Ja, vem är du då? Carolina heter du, ja. Har vi träffats förut eller? Nej, hon är på min företagsfest som var en privat bjudning, så jag vet inte riktigt, men här är du bara. Välkommen! Och du? Och du heter? Ja, precis. Vi har varandra på Facebook. Och det är så här, man glömmer av alla heter bara. Vad fan var det du heter nu igen? Björn heter jag, men det visste jag det. Han är läkare faktiskt. Vi ska se. Tjena, hur är läget? Ja, men det är bra. Nu har du käkat. Mm, gott. Det står i en skokartong. Här står jag i en skokartong. Tjena, hur är läget? Oj, förlåt. Skallar. Robin. From another Bobbin. Mm. Hur är läget? Bra. Mm. Vad roligt. Hur är läget? Det är jättebra. Tja, Joel. Hej. Hur är läget? Är det Micke? Tjock, Joel. Hur är läget? Mm. Säg igen. Ja. 50 gånger. Så här kan du göra ankstjärten. Ja, så här. Tja. Tja, Mange. Välkommen. Värsta festen. Ja. Jävlar alltså. Tja, Micke. Är det ett långt kort bara? Kommer den? Hur läget? Fan, har du kramp i nacken? Nej, nej, nej. Vad fan? Nej, men det är inte jobbigt. Tänk på mig. Jag måste tagga alla sen. Hur jobbigt jag har det. Jag måste ju tagga alla sen. Tänk vad jobbigt jag har det. Man bara, glömde jag någon? Det var någon nykomling där som hette på Facebook också. Hur ska det gå? Kom ihåg, jag vill inte få höra. Hos mig har ni inga barn, det är fullt av fett. Har du käkat något eller? Nej, men jag har inte käkat. Har du det? Är du ledig i helgen? Fan vad härligt. Det är 21. Men inte när jag fyller år alltså. Jag fyller år den 19 då. Så. Ja, har ni käkat eller? Ja, vad härligt. Jag går vidare då. Ses igen. Vem är det som står här borta då? Är det Värran? Här är Veronica från Vero Moda. Hur är läget? Ska vi kela i bland jackorna? Vi ska nysa. Man måste ju för eviga. Har du ätit någonting? Nej, jag har inte gjort det. Men jag är alldeles för uppdressad för det. För det är för mycket folk här. Vad gör du för något? Vi står med lite oskäl i någon annans jacka här. Man bara, så här. Jag är alkoholist och hon är tjuv. Jag ska bara, jag är med mytoman också. Jag ska ta lite
tabletter då? Nej, ja, fan vad gott. Äta men det är sån här laktostablett. Ja, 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 ja. Vi hämtar den till en annan bara. Jag ska bara. Så här, det är inte mina, jag hämtar den till en annan bara. Så här i köket då. Jag står lite också. Där är Klara, hon känner sig ovälkommen. Vi ska ändra på det nu, hej. Mm. Vi är på Magnus fest nu. Det är så kul. Känner du hemma va? Ja. Vad bra. Ja, ah, där är du. Tjena. Ja. Vi kan ta några korn. Ska jag bara. Men det var roligt. Bra. Nina, har du fått äta eller? Ja, äntligen. Har du det? Jag börjar bli lite bättre än vad jag är. Ja, men bra. Ska vi se, 5 minuter där, ja. Kör jag nu. Har du rensat öron eller? Jag är lite upptagen. Teresa. Nej. Välkommen. Tjena. Säg något roligt då. Nej. Nej, nej. Så här kan det se ut. En jävla gegga. Jo. Och det är min födelsedagsfest. Då lägger vi upp allting och alla kommer taggas. Jag berättar det. Vad sa du? Jag berättar skämt alldeles nyss, det missade du. Jaha, okej. Okay. Det går inte att dra igen, eller? Jag har ingen propp som killen här. Nej, precis. Han är komiker. Nu har jag dig på film. Tänker du att du blir känd en dag? Jag vill också bli känd. Fan, uppe jävlar. Jag är ingen av dem. Nej, men jag går vidare nu. Hej. Kolla, jag visste att du skulle ta allt alltså. Fy fan. Proteiner. Ja, proteiner. Det är det som föder de här. Ja. Uff. Nej, men vi avrundar där. Hej.